med anledning av att polisen är på plats vid en högstadieskola i Eslöv efter att en vuxen person blivit skadad med någon form av tillhygge. Personen förs till sjukhus med ambulans. På morgonen den 19 augusti lämnade den 15-åriga pojken sitt hem i Eslöv. Han är beväpnad och klädd i skyddsväst, hjälm och skelettmönstrad ansiktsmask. Han sätter på tysk marschmusik och startar kameran som han monterat på hjälmen och går sedan till attack mot en manlig 40-årig lärare inne på sin högstadieskola. Enligt åtalet var målet att döda läraren och motivet för brottet var att kränka en folkgrupp. Men det började dock tidigare än så. Månader innan knivdådet på skolan i Eslöv varnade FBI, svensk polis, om att den 15-åriga pojken hotade att utföra en skolattack. De hade då spårat ett hot om en skolattack till en IP-adress i 15-åringens hushåll. Dessa bilder är tagna i pojkens rum. Efter FBI's larm ger två poliser ett hembesök hos pojken som erkänner hotet, men säger att han inte menar något särskilt. När poliserna lämnar huset är det en påtaglig känsla av obehag. En polis säger citat det var något som gjorde att jag ville kolla bakom axeln när vi gick ut. Här är bilder som pojken själv fångat med sin kamera under attacken. Redan den 22 maj, drygt tre månader innan skolattacken, blir pojken påkommen med att bära fem kastknivar i skolan. Något han nu åtalats för genom brott mot knivlagen. En polisman uttryckte skarp oro för detta och pratade med skolledningen som hade en rädsla för att något skulle hända på skolan. I förhör berättar polisen att skolledningen uppfattar 15-åringen som en tickande bomb. Bara någon vecka innan skoldådet anmäldes pojken för olaga hot. På pojkens dator ska man senare hitta bilder där han poserar med vapen. Pojken står nu åtalad för mordförsök och flera fall av olaga hot. Han har tidigare erkänt grov misshandel men förnekar försök till mord.